Jag heter Kristina Fage och jag är specialistfysioterapeut i idrottsmedicin och fysisk aktivitet. Jag är också doktor i medicinsk vetenskap med inriktning parasport och jag är ledamot i Parasport Sveriges medicinska råd. En synnedsättning innebär att man har nedsatt syn på grund av en skada eller sjukdom i ögat. Konsekvenserna av en synnedsättning varierar från individ till individ. Till exempel så kan det handla om att man inte ser alls och att man är blind, till att man har en mer begränsad syn, vilket kanske innebär att man har svårt att läsa en text eller att förflytta och orientera sig i vardagen. Vissa synnedsättningar kan korrigeras med glasögon eller linser, medan andra är bestående och inte kan korrigeras. Och det är framförallt de svårare synnedsättningarna vi ska fokusera på här. Rebecka heter jag och spelar goalball. Jag har en synnedsättning som är medfödd. Jag har sett dåligt hela livet. Generellt skulle jag vilja säga att jag tycker inte att det påverkar jättemycket. Men det är också för att jag vet att, att man har hittat liksom lösningar och så, som fungerar utifrån den synen jag har. Några exempel på hur synnedsättningar uppstår kan vara att det uppstår genom olika defekter som sker i ögat under fosterstadiet. Man kan också drabbas av infektioner och inflammation i ögat som leder till synnedsättningar. Sen finns det också olika sjukdomar såsom grön och grå starr och Stargards sjukdom. Andra faktorer som kan leda till synnedsättningar är åldersförändringar i gula fläcken samt obehandlade brytningsfel. Och jag har ju spelat fotboll och basket tillsammans med folk som ser fullt. Och det har ju funkat, men det har ju aldrig varit liksom optimalt för att man aldrig kunnat jämföra sig på samma sätt som med någon som ser 100% liksom. En synnedsättning påverkar förmågan att idrotta genom att man har mycket begränsad syn. Detta kan leda till att idrottaren ibland behöver en guide eller ledsagare som hjälper till under själva idrottsaktiviteten. Även faktorer såsom balans, koordination och hållning kan vara påverkade. Det kan också vara bra att ha i åtanke att vissa idrottare med synnedsättning kan behöva stöttning runt själva idrottsaktiviteten. Till exempel så kan man behöva stöd och hjälp med transport till och från idrotten. Jag skulle säga att jag inte behöver något speciellt. Inget som är liksom, ja, men typiskt, mer än att det spelar med ögonbindel på sig för att det ska bli rättvist för alla. För att få ut maximalt av sitt idrottande är det viktigt att veta vad det innebär för individen att ha en synnedsättning. Att fokusera på de funktioner som finns är en bra grundregel. Och idag så bedrivs det idrott för personer med synnedsättning ute i många av våra specialidrottsförbund. Det finns också vissa idrotter som är specifika för personer med synnedsättning. Till exempel så har vi goalball, football five-a-side och showdown. Även idrottare med synnedsättning klassificeras. Bland annat så mäter man synskärpa och synfält och utifrån de här resultaten så klassas man in i en klass. För att få tävla på internationell nivå och få en internationell licens så krävs det att man har en relativt svår synnedsättning. Det betyder ju väldigt, väldigt mycket. Det är ju verkligen i ett socialt sammanhang med personer som är i en liknande situation som en själv.